Jag ska lösa ut här då y. Så det jag får börja med att göra är att addera 12 på båda sidor. Så får jag 2 stycken x plus 2 stycken y är lika med 12. Sedan subtraherar jag 2 x på båda sidor. Så får jag 2 y är lika med 12 minus 2 x. Sedan dividerar jag båda sidorna med 2. Och då får jag att y är lika med och sen tar jag den här termen först. Minus 2x genom 2, det blir minus x. Sen blir det plus 12 delat med 2, det är 6. Så y är lika med minus 6 plus 6.